Hallå! Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Av Drömjakten. Och det är ytterligare en mukbang här på gång. För att vi känner att vi behöver fortsätta med det här med och äta sushi. Ja, för att jag tyckte ju att Simon typ misslyckades. Förlåt. Men sist han valde sushi. Typ misslyckades. Du tyckte att jag misslyckades. Ganska grovt faktiskt. Men jag har ju hört jättemycket om det här sushi-stället. Sushi Saisho på Fridhemsplan. Så nu har jag beställt. Vet du vad? Det har till och med jag sett. Du har också hört. Ja, men jag har inte provat i och med att jag inte äter sushi så ofta då. Du gillar inte det. Men alltså kolla på Men den här. Du, det där såg faktiskt gott ut. Det där var, vet du? Det där ser väldigt annorlunda ut mot... Visst. Ja. Vet du, ta fram nästa grej så kan jag liksom Visa langa det där. lite. För det där, alltså... Är det så här det ska se ut? Ni som kollar och äter sushi, är det så här det ska se ut? Kan ni ju kommentera. Men också jag gjorde ju eftersom att Simon är lite nybörjare på det här med sushi, så tog jag en som är väldigt bra för att lära sig. Det är California roll. Det är typ som skagenröra. Jaha. Så såhär, vem gillar inte skagenröra liksom? Ja men det är gott. Ja men det blir jättebra. Ja. Men sen, det här... Jag vet ju den här som alla har snackat om. Ja, vänta, det är de där. Ja, du vet. Oj, oj, oj. Man får handskar. Ja, det var Du får den. För att, det här, är ni beredda? Det här är en friterad sushi-rulle. Nej men alltså... Oh my god! Man Va? får liksom, Vänta, va? jag vet. Jag får inte i min hand. Vänta. Jag har stora händer. Ja, den är bred här nere. Alltså kolla. Ser du? Vänta. Oj. Jag sa det. Den där ser helt sjuk ut. Och det här krispet, alltså det här kommer bara... Och så ska man doppa i den här. Vill du ta första tuggan eller? Eller ska vi splitta den 50-50? Ja, smart. Jag ser en kniv där borta. Den flyttade jag faktiskt för jag kände mig lite hotad när den låg liksom. Alltså ska man Framför ha lite oss. så här... Lite så. Nej men jag är så taggad. taggad. För en gångs skull så ser det ju faktiskt aptitligt ut när vi liksom har sushi. Så än så länge så är det godkänt. Alltså 1, jag är hungrig. 2, jag... Ja men det här ser gott ut. Tänk om jag lär dig att äta sushi ändå. Det är ändå lite talang. Alltså som sagt, går jag till en riktigt så här schysst restaurang, alltså typ Asian fusion ställe. Då kan jag tycka det är gott med någon så här nice meat. Så att de här, de ser ju goda ut. Vad är det i dem? Du har California sa du, allihop eller? Allt det var det som fanns på Ja, lunchmenyn. det såg gott ut. Den här kuttar jag bara rakt på mitten. Eller mitten typ. Ska vi höra krispet här? Ja, den där. Den har ju legat lite. Den här krispig. Oj, du måste göra framför kameran faktiskt. Ja, Tar du den handen? vänta då. Jag vill inte... Ska jag lägga den här framme på? Vi behöver inte ha den i Nej. bild. Okej, Ska vi ta fram? så. Är ni redo? 2, 3. Den ser god ut alltså. Oj. Jäklar! Med lax, avokado. Alltså, jag är så taggad på Det är provet. larvig alltså. Okej, så har vi den där. Okej. Men hur gör vi nu då? Man doppar och sen äter man. Inte i sojan. Jo, sås och soja. Men okej, vänta. Nu hamnar vi direkt i en situation. Det här med att dubbeldoppa. Ja. Får man bara doppa den här en gång eller får man liksom... Nej, alltså vi känner ju inte varandra. Ja, jag har inga problem. Har ni problem med dubbeldoppning? Ja. Kommentera. Ja, men börja du då. Och Ska jag, doppa okej, lite. vad ska man göra först? Soja eller sås? Om man ska båda? Det ska man. Men är Soja det inte först. lättare att bara pilla med en pinne då och ta lite på så? Jo, men Så- det är ju just det här... Alltså förstår du hur nice det här kommer vara? Jaha, jag hade tänkt att det var lättare att bara... Ja, men förstår känslan. Ja, men gör det då. Börja där då, eller? Nej, börjar du. Alltså, Så det då. här ser så nice ut. Oj, vad gott. Det här måste jag ju nästan ha en story på. Eller? Nu ska vi se. Oj. Ska man bara ta en megatugga eller? Oj. Ja, jag tror det. Ska jag vänta på dig? Nu provade jag soja först här. Nu blir det soja i såsen. Ja, det blir... Okej, 1, 2. Skål då.
Alltså jag tycker det är skitgott. Ge mig Eller? mer. Alltså det här var gott. På Oh my riktigt God. alltså. Har jag fått dig att gilla sushi? Nu lägger jag... Oj, nu dubbeldoppas det. Nu jävla doppas det här. Du lämnar till och med en lax. Ja men du tänkte jag bjuder. Och så sa jag. Oh my god, det här var så gott. Oh my god. Säg något, du är helt Ja men det var ju så gott. Det här var jättegott. Oh my. Det var faktiskt alltså folk har ju hypat Saisho Sushis burrito friterade rullar. Hur gör jag nu då? Men alltså att det var Det här så här var... gott. Men du hade inte provat den här heller? Nej, inte just den här, men jag vet ju vad man ska beställa. Tydligen. Eller? Den här har alltså friterad räka, lax, avokado. Nu, räkan. Åh, Visst räkan? i min mun, vad gott. Nej, alltså det här var sjukt. Nej men alltså. Vad är det här? Nej men alltså det här... Helvete, ursäkta svordomen, men alltså... När räkan kom. Det var... Han var en trevlig överraskning. Du vet lite såhär Gevalia när du får oväntat besök. Det var liksom räkan när han kom in där i munnen. Nej men alltså det här var så gott. Jag förstår nu varför alla har hypat det här. Men jag har tänkt, när alla typ på Instagram hypar, då har jag tänkt där, är det här överdrivet? Nej. Den här var faktiskt inte krydd. Alltså, har ni inte testat den här så måste ni göra det. Alltså jag är ingen... Ni som såg vår förra mukbang vet ju vid det här laget att jag kanske inte är sådär jättefan av sushi. Inte jag Men heller. för det första, den här ser mycket trevligare ut. Den svenska sushiköket var vi på då. Ja men Simon, du hade ju beställt, jag vet inte vad. Nej men jag frågade ju om hjälp i affären. Ja, Jag tänkte att hade inte hon kunnat hjälpa mig? jo, Ja, så det blev... hon tycker det. Ja. Men alltså det här, det är skillnad på sushi och sushi måste jag säga. Jag tycker inte heller om sushi första gången jag åt det. Men det här är ju en... Ja men det här var helt stört. Är det sexigt eller inte sexigt att äta så här på dejt? Alltså jag kan inte riktigt landa i det. Alltså, det är ju lite kul med handsken, eller? Ja, alltså och grejen är så här, jag kan ändå gilla när man är lite bjussig. Allt behöver inte vara så jävla fint i kanten. Jag håller med. Och grejen är så här, om du är på en dejt så vill du ju kunna vara så här också. Du vill kunna sitta på en fin middag med vita dukar och sådär. Men du vill ju också kunna, alltså kolla, vi har spilt överallt. Det har vi. Det är Och klart redan. mat över hela ansiktet också, kommer vi säkert ha. Men jag gillar det här. Ah? Men hallå, nu är det ju så här, alltså ni som kollar varje vecka och så här. Trots att ni gör det så har det hänt så jäkla mycket sen sist. Ja. Vi har så mycket att prata om idag. Ja, Simon har fyllt år, för att inte tala om det. Ja, Vi har spelat in massa häftiga avsnitt som kommer. ja som är sjuka. Alltså riktigt sjuka avsnitt. Så att vi har ju sagt att vi vill göra en mix här. Så att det inte bara blir sjuka upplevelser och händelser. Utan ha något sånt här mukbang-avsnitt då och då. För att hinna prata med er också. Ja, alltså dels var det vår förra mukbang. Det var väldigt många som kommenterade och gillade den. Och vi fick också mycket frågor. Alltså som kom in under den tiden. Och liksom folk ville att vi skulle svara på dem framåt. Så känner vi att ja, men det är perfekt, då kör vi en till. För vi tyckte det var trevligt och jag måste ju lära mig äta sushi och nu börjar det gå åt rätt håll. Känner jag. Verkligen. Så vi borde catch upp lite vad som har hänt. Vi borde också snacka framåt. Det händer ju roliga grejer. Och jag tycker vi ska berätta en del. Inte allt kanske, men en Just del. det. Sjukaste grejen Ja. hände på Men Simons födelsedag. Vart börjar vi? Ska vi börja med det eller? Ska vi börja med det? Vill du berätta? Okej. Ja, berätta. Vi har ju haft en dröm och vision om drömjakten väldigt länge. Och att vi vill uppleva, vi vill testa grejer, vi vill resa, vi vill ge tillbaka till människor. Ja, testa god mat också. Och så tänkte jag så här, Simon fyller år, vi ska fira honom på lördag. Jag har tänkt, flera veckor, vad ska jag köpa till den här? Du bara, jag önskar mig ingenting, jag älskar upplevelser. Och det gör ju vi hela tiden nu. Det gör vi. Så jag bara, jag ska köpa en upplevelse, då blir det ju YouTube på det liksom.
På vägen hem, innan jag ska kasta mig in i duschen, får jag ett meddelande. Jag älskar det du gör. Jag arrangerar resor åt företag. Vill du följa med på en sjukresa? Och ta med dig Simon. Alltså på vägen! Jag var så här, till middagen. Ja, jag var så här, jag hade liksom med vin och fixat liksom, jag vet att du gillar det. Så det hade jag ju fixat. Men jag var så här, vad ska jag ge? Så på middagen så säger jag, Simon, vad gör du nästa vecka? Tisdag, torsdag? Du bara, va? Jag hör inte. Jag bara, vill du med till Tallinn? Du bara, absolut! Kollade kalendern. Direkt. Kommer du ihåg det? Ja. Det är saker jag inte kommer ihåg från den kvällen, men det är en sak jag kommer ihåg. Ja. Du bara, ja. Jag bara, okej, bra. Vi ska åka. Så på typ en halv minut så spikade vi att vi drar till Tallinn. På tisdag, från er som ser det här när det släpps på söndag. Så... 2 september. Ja, då drar vi till Thailand. Ja, något Thailand. Tallinn. Ja, Thailand. Det var någon mellanting mellan Thailand och Halland, det där. Thailand kanske blir nästa gång. Thailand. Tallinn. Exakt. Hur sjukt? Det är ju jag så jävla taggad. Alltså det är ju inte bara att vi ska... Alltså åka... Vi ska ju för det första inte åka någon Finlandsbåt. Nej. Utan vi ska ju göra något... Ja. Men vi ska ju göra någonting riktigt kul där. Och träffa massa roliga människor. Ja. Men frågan är ju... Skulle vi kunna göra ett avsnitt om det här? När vi är där? Ja. För att vi ska ju också göra en jävligt rolig aktivitet där. Jag tycker att det här är superkul. Jag med, jag är jättepepp. Det är Och hela... det skulle ju vi kunna göra något om. Men jag tänker också, ni som tittar. Har ni varit i Estland? Jag har aldrig varit i Estland. Aldrig varit i Tallinn, såklart. Har ni något tips? Ja. För att jag hörde bara att det är en jättemysig Old Town. Ja. Och där vill vi kanske filma någonting. Ja, för att det kommer ju vara ganska maxat när vi är där. Men vi kommer också ha tid över. Och då vore det ju kul att, jag vet inte, om ni har någon restaurangtips eller om det är någon så här aktivitet som är liksom speciellt just för Tallinn eller alltså... Är det någon special mat? Alltså är Tallinn, alltså Estland känd för någon mat? Jag vet inte. Jag vet inte. Sånt är ju kul. Alltså typ som svenska köttbullar. Det vill man ju äta om man är i Sverige liksom. Ja. Så att skicka gärna om ni har tips. Men vi kommer ju del därifrån. Ja. Och det kommer finnas väldigt roliga saker vi kommer göra. Så det känns som att det kan bli en väldigt rolig YouTube-grej. Och vår första utlandsresa. Ja, med drömjakten. Det är sjukt. Är det vår första tillsammans också? Jag tänker... Sjukt att man behöver tänka efter, för jag har gjort så mycket Jag galna vet, grejer. alltså, jag gjorde en recap på massa grejer vi har gjort nu när du fyllde år. Alltså jag var shit vad vi har gjort grejer. Ja, det är helt galet. Jag är så tacksam. Men jag tror inte... Nej, vi har inte varit utomlands ihop än. Nej, men det här blir första då. Ja, mäktigt ändå. Det är liksom piff och puff på äventyr. Så är jag så tacksam för att du bjöd med mig och alltså det ska bli så roligt. Jag är så tacksam för hon, jag ska inte liksom nämna vid namn för jag vet inte om hon vill bli outad här. Men så tacksam att, ja men förstår ni, en följare som bara, jag jobbar med det här, jag vill att ni ska med, kom. Alltså det finns så fina människor. Ja, men man blir så glad och så varm. Så att, nej, alltså jag har ju flugit lite på mån sen helgen. Alltså både såklart för allt fint man fick vara med, men också det. Alltså fy fan vad roligt. Ja, nej, men jättekul. Magiskt alltså. Men alltså, det känns som att jag är full av överraskningar. Ja, det är det definitivt. Så jag har faktiskt en till överraskning här. Nu blir jag osäker, för vi pratade lite grann om vad vi skulle prata om. Jag vet, jag har inte sagt det här. Nej, Du kanske får klippa bort det här, men det har med Estland att göra. Vänta, är du beredd eller? Vänta. Alltså, vad är det du har Alltså, nu? jag orkar inte med mig själv ibland, men du ska få se på det här. Okej, ska jag kolla? Ja, ni kan kolla. Mattias, Jajamän. vi tränar ju riktigt hårt nu inför High Rocks. Jajamensan. Jag tänker vi behöver lite återhämtning. Okej. Vill du följa med till Estland nästa vecka? Estland. Ja. Vilken dag? Tisdag, onsdag, torsdag. Vad ska vi göra? Jag är på. Va? Yes! Vad kul! Okej, då ska jag berätta det här för Simon, han vet ingenting. Okej. Simons resa. Ja, det är till Hoppas han drömjakten. vill ha med mig. Ja. Det är klart. The more the merrier.
Fy fan vad du kommer han också. Vi tränar ju riktigt... Alltså, det här... Vad fan? Tycker det är du? skitroligt. Blir du glad? Ja. Okej. Oj, förlåt. För det här är ju så sjukt. För att jag har också svävat på mål sen i lördags när jag fick reda på det här. Sen idag, på väg till träningen, så skriver hon till mig: panik Elin, vi har fått ett avhopp. Vet du någon som kan bestämma sig idag? Jag måste boka biljetten idag. Precis då ska jag då träna med min teammate Mattias. Och bara, alltså, drömjakten handlar ju om att ge tillbaka. Så jag bara, vad gör du på tisdag? Och han var ledig. Han bara, jag kommer. Fan vad underbart. Alltså fan vad kul. Alltså jag gillar ju Mattias. Jag har ju känt han ytligt länge. Och sen är det ju lite tack vare dig så har ju ändå vi lärt känna varandra bättre. Han är skithärlig. Ja, alltså fattar du? Jag ska få åka till Estland med 2 av mina favoritgrabbar. Va? Vad roligt. Hur kul? Alltså vi ska ha så jävla kul där. Nej men gud vad roligt, du bara, vad är det här? Ja men jag blev ju skitnervös. Alltså jag hade ju ingen aning, men det här är ju jättekul. Blir du glad? Ja, alltså superglad. Fan vad kul. Så nu ger vi ju tillbaka ännu mer alltså. Ja, och ja precis. Vi har ju pratat om att ha med Mattias i annat innan. Och vi har ju lite planer framåt. Ni kommer få se. Och där vi också ger till andra. Och vi har pratat mycket om Mattias. Så att nu får ju vi äntligen chansen. Och det känns ju skitkul. Visst? Fan vad kul. Ja, nej men alltså jag är såhär, vad menar du att du kan? Han bara, jag tror att jag tackar nej till att resa med er och att det är liksom, och göra den här aktiviteten, för vi ska göra en aktivitet. Vi lägger på ett litet pipljud här. Ja. Får se om jag tekniskt nog lägger in det. Kanske jag lägger in så här röst, bara pip. Det var så, fattar du vad sjukt? Alltså idag, vad är det för dag idag? Det är en onsdag. Ja, som en vecka är vi där. Ja, om en vecka. Och då är det ju den här stora dagen där. Ja, då är det en stora dag. Vi flyger dit på tisdag. Ja. Onsdag är det stor dag. Ja. Och torsdag då har vi lite fritt. Exakt. Frilek. Och då vill vi ha tips från er. Så kommentera. Nu måste jag faktiskt kolla Och här. kommentera vad ni tror vi ska göra. Ja. Eller hur? Jag fick lite panik att den inte filmade. Men Ja. bra. Bra. Sjukt va? Ja! Alltså han blev så glad. Mera läsk. Ja, mera läsk. Vi gör så här. Finns det mera? Ja, det På hoppas båda? jag. I din finns det mer i alla fall. Det tror jag. Ja då. Ja, då. Sen ska vi gå in Ska vi i... dricka soja? Det är samma färg. Okej, Inte lika gott. ska vi prova California Rolls? California roll. Alltså den där är maxad, ser du? Vad är det där då? Det är California, alla är California Rolls. Jaha, den såg så annorlunda Jag ut. vet, men det är väl kanten. Ja, men okej. Vi Prova nu ska vi... Jo, men det ser väl trevligare ut mot kameran. Vadå? Jag vill prova en sån först. Den ser så En sån här vulgär ut. En sån här? Jaha, du vill inte prova den här? Kolla. Jo. Men Undrar vad det är. vad är det här nu då? Du har inte ätit sushi många gånger då. Kolla. Alltså där, varför gör man så? För att få bort trästickorna. Men, det är... Amatör. men folk gör så här också. Ja, men det kan man säkert också göra. Amatör. Ja, då tar man den bara lite så. Okej. Alltså nu har vi också ätit den sjukaste rollen. Alltså, den här är ändå ganska okej. Lite god. Alltså, jag behöver typ en tugga till. Men det är som du sa, den här rollen. Ja, jag är sjuk. Det är nog det Alltså något av det godaste. är... Nej men alltså det är ju en sushi på steroider. Alltså, det går inte att jämföra. Det är också den här... Det är en helt annan konsistens på rollen. Alltså du vet, den är... Ja men sa du, det var friterad rund typ, eller? Tänk er krispet alltså. Ja, det var galet krisp. Och sen bara så här... Kombon i var så trevlig. Ja. Räkan och laxen. Här blir det väldigt platt. Men prova den där översvämmade. Ska jag? Vi borde ha börjat med den här. Varför det? För att den andra var ju som du säger. Ja, men det, är ändå, Steroider. men det känns ändå som att det var bra. För att den är just friterad. Du vill ju ändå ha... Går det för länge kanske den tappar krisp, tänker jag. Ja, det är sant. Nej men den var faktiskt sjuk. Den kommer jag crava. Alltså, Speciellt... Oj. hjälp.
Okej, men shit, alltså vi har så mycket att prata om och tiden bara flyger Ja. fram. Men vi ska alltså åka till Estland. Får ta med... vi får ta med Mattias. Kommer bli galet. Han har också sagt att han kan hjälpa oss att filma och sådär. Så det blir jättebra. Vad gulligt. Vad kul. Ja, men det blir jag ser verkligen fram emot att få hänga med han också. Ja, för ni har inte lärt känna varandra så bra. Nej, så nu får vi chansen. Alltså han är supersnäll. Världens snällaste. Ja, men verkligen. Jo, men så väl har jag hunnit lära känna honom. Så det vet vi ju. Han är grym. Men okej. Nästa då. Oj, hade med rösten. Nästa då. Next. Det är misosoppan som... Men okej, Hur jo. smakar misosoppa? Jag tycker inte det är så gott. Nej, den har kall också nu. Nej, då vill jag absolut inte smaka. Tack ändå. Hej, vill du ha kall misosoppa? Gillar den inte ens varm liksom. Nej. Men, Pass! sa jag det? Ja, så här. Ja. Förra avsnittet så... Det var ju ganska spontant, men vi kände att det var passande för både jag och Elin har pratat mycket för att vi har haft massa lopp. Vi båda sprang Midnattsloppet. Vi båda sprang nu Tough Viking. Och det här avsnittet släppte vi precis emellan de här två loppen. Och det var mycket för att vi båda hade ju många som kommenterade och skrev att man ska springa det. Och du är ju gammal liksom elitidrottare inom just OCR-hinderbanor. Så vi släppte det och jag sprang ju med min kompis Kristoffer och du sprang med din kund eller klient Sebastian Tadros. Som är superhärlig, jag känner han också. Men hur gick det då? Vi har ju inte pratat om det. Nej, för det här var ju liksom... Just det, shit, det blir jättekul nu eftersom att förra videon handlade om det. Ja, exakt. Och jag undrar också om ni som såg den använde er av tipsen som jag gav. För att jag märkte ju under loppet när jag sprang så var det så många som jag var alltså jag hade bara velat ge tips som hade gjort allt så Då mycket har man ju inte lättare. riktigt tid med mitt i... Jag använde faktiskt dina tips på Kristoffer. Du hamnade vad? Oj, fråga mitt i. Men jo, faktiskt, jag gav tips. Jag gav tips på... Det går så bra för oss. Sitter du och preppar? Ingen bara är precis med armen. Alltså. Jag tänkte på en sak. Nej. Nej, men jag försökte säga att... något som förr. Kristoffer som jag sprang med, min kära skånska granne och vän. Flera gånger när vi sprang, och just de här armhinnorna, han hade ju problem. Han klarade ett tror jag av alla. Jag bara, men tänk på momentum och varje gång jag ska vrida till nästa liksom, vrid i 180 grader och liksom, han bara, vad säger du? 180 grader? Vadå 180 grader? Man bara, fan. Och mitt i, nej, men det var lite... Så Var det någon som hade lärt sig? Ja, men jag bara, kollade du inte på videon? Han bara, nej. Så jag bara, det är en druller. Nej, för faktiskt, det måste jag säga. När jag började coacha Sebastian för några månader sedan, då hade han inte kört löpning. Så vi fick liksom börja med löpteknik. Okej, hur ska jag placera fötterna? Hur ska armarna gå? Han sprang liksom så här. Jag bara, nu slösar du massa energi i sidleds. När vi springer ska vi ju framåt. Så varför ska du liksom, vem ska du slå liksom? Ja, exakt. Alltså, vi ska ju springa så. Oj. Kafflar du? Nu lägger vi så här. Vad fan hände där? Oj, grannen som Ja, borrar. det där var ingen bra timing. Nej, ingen bra timing. Har vi otur kommer det låta länge. Fasiken. I alla fall, så... Alltså vad... Ja, grannjävel. Vi filmar YouTube här. Ska jag gå på och knacka eller? Ja. Jag tar ett snack. Nej men alltså, nej. Nej, nu jävla Stefan, nu ska jag få fan. Men vad gör man? Va? Ja, men jag ringer på. Nu. Nej, kommer du inte göra. Jo, det här. Tror du inte? Så, nu har jag varit där. Det var nära Ja, men- att det blev en liten... Hör du någonting nu? Nej, skitbra. Fixat. Snyggt. Okej, så då i alla fall så hade vi ju den utmaningen. Men också teknikmässigt. Hinder, styrkan, allt det vi pratade om i förra videon. Och det gjorde mig så stolt att se att han använde allt som jag har lärt honom under loppet. Alltså, han klarade hinder efter hinder efter hinder och jag bara, jag var så stolt. Fan vad grymt. Vad kul. Mm.
Så då hade ni ett roligt lopp? Ja, ja. Det var tufft ibland. Och då fick jag gå in i min coachroll, vilket Ja, jag älskar. för Sebastian eller? Ja. Just eftersom att det är 15 kilometer, det är ganska långt om du inte har sprungit mycket. Alltså nu har ju vi byggt upp det under månadernas gång. Men han har aldrig sprungit 15 kilometer förut. Det är långt. Det är ganska långt. Så att jag fick verkligen gå in i så här coachrollen, peppa, stötta. Tänk på det här. Så jag var ju helt slut mentalt efter. Inte fysiskt eftersom att jag fokuserar på att coacha. Men mentalt var jag trött. Men det var Det kan jag jättekul. tänka mig. Vad kul! Ja. Ja, men då fick ju du ändå kanske, då kanske inte du tog ut det helt fysiskt eller? Nej, eftersom att... Nej. Nej. Skönt ändå. Ja, jag hade ju en lång kväll sen efter också. Blev vi det? Hur gick det för er? Men jättebra. Alltså jag och Kristoffer sa långt innan loppet, alltså flera dagar innan också att så här, vi behöver inte ta ut oss helt. Det är liksom, vem tävlar vi för? Alltså egentligen, vi behöver liksom inte jobba för den absolut bästa tiden och bara tömma oss totalt. För det finns ingen som kommer bry sig ändå. För vi är inte på den nivån. Så vi sa där så här, men vi försöker ändå vi sätter ett mål. Så vi satte liksom att ja, men under 2 timmar, det måste vi klara. Liksom. Det fixar vi. Och sen så sa vi att vi har kul. Vi försöker bara hitta en puls vi mår bra av och ligga på så vi inte bara kör ut oss helt. För sen hade jag en stor födelsedagsmiddag på kvällen. Där du var med bland annat. Och Kristoffer. Mr. French. Ja. Supertrevligt. Ja, det var och det. jättegott. Så att vi mådde bra. Det var inga skador, ingenting. Vi liksom bara satsade på att ta alla hinder och hade kul. Och det var så gött. Och vi fick en jättebra tid. Så det var liksom bara som en bonus. Så det var kul. Och det är det där som jag älskar med de här loppen. Att bara se så många människor som har liksom haft det som ett mål. Kämpat vecka efter vecka. Och sen så bara göra det. Man kan göra det med sitt företag, man kan göra det med sina vänner, sin partner. Jag som är min kund. Det var många partners som körde, alltså par. Faktiskt, det var kul att se. Gud vilken rolig grej. Ja, Köra Top Viking som värsta dejtaktiviteten. ja, alltså verkligen. Alltså det är ju lite kul. Men det är tufft. Men jag kan verkligen rekommendera det. Tips är ju att anmäla sig till Top Viking stadion istället för Djurgården. För att stadion är bara 8 kilometer. Djurgården är 15. Det är ganska stor skillnad. Ja. Om man inte känner sig jättelöpstark. Och det är i maj 2026. Jag kollade upp det direkt. För när vi gick in i mål, Sebbe bara, alltså han började ju gråta för att han blev så känslosam. Att han hade gjort det liksom. Och då blir jag känslosam. Och sen så han bara, vi kör nästa år. Så direkt bara, det är maj 2026. Det var roligt. Men det är också så här, det är bra att boka ganska långt i förväg, tycker jag. För att då blir det här med att sätta upp mål. Exakt. Och på tal om mål. Har du någon mål? Träningsmål? Alltså för jag tänker, nu är det liksom augusti-september. Folk har kommit tillbaka efter semestern. Det är en klassisk, jag som jobbar med träning märker ju att det är nu alla vill börja. Ja. Det är några månader kvar på året. Alla vill börja träna. Och då säger jag alltid att så här, sätt upp lite mål för dig själv. Alltså det känns som att jag har inte riktigt bestämt mig. Oj, du förnulat lite här. Ja, jo men mycket måste jag säga. Och det är så här, alltså just nu, sommaren, ja men den har väl, jag har upprätthållit den och ändå tränat en hel del. Men nu vill man ju komma igång, som du säger, verkligen liksom 100%. Men du har väl kört på jättebra i sommar, eller? Ja men det har jag, men jag hade velat haft 1-2 till pass i veckan. Så istället för 6-7 pass kanske jag har kört 4-5. Alltså, typ, men det funkar, alltså för mig det är fortfarande jättebra. Det är bara att man är van med något annat. Ja. Men jag tycker att det är så jäkla kul med kampsporten. Som jag började med typ i vintras. Så det skulle jag vilja utvecklas inom. Och fortsätta Och köra mer. Och egentligen liksom nästan addera mer till det. Jaha, så du kanske kör 2 pass i veckan istället Ja, för för 1? just nu, ja exakt. Där någonstans. Det hade jag tyckt varit väldigt kul. För där känner jag också så stor skillnad när jag tränar. Alltså hur mycket bättre jag blir. Och sen så vet jag inte liksom. Så normalt sett brukar jag äta upp mig så här, runt 8 kilo på vintern för att bygga muskler. För jag har jättesvårt att bygga muskler. Men det hjälper om jag liksom ligger på ett kaloriöverskott. Åh, trevligt. Du kan väl äta mycket sånt här. Alltså i all oändlighet nästan kan jag. Så att, men jag har inte riktigt bestämt mig med det just för om jag vill köra kampsporten. Sen tycker jag så här, min kropp mår ganska bra när jag kör
så här högintensiva pass typ på Ignite eller Barry's liknande lite mer. Men då håller jag mig ganska slimmad också. Och då är det svårt för mig att kanske bygga mycket. Men jag känner mig väldigt snygg i kroppen och jag mår väldigt bra. Det är du. Ja, men bulkar ju tack. nej, men jag tycker det också. Ja. Men ja, äter jag upp mig så är det också så här, då känner jag mig väldigt stark. Ja, och det är Och ju det är en en skön skillnad känsla. liksom. Exakt. Men jag fattar. Det är ju lite så här vad man har för mål och vad man mår bra i. Och alltid så här, det viktigaste är att man mår bra. Ja. Men att ha mål gör det ju också att så här, det blir lättare att hålla i. Typ, Det är ju vissa det. har ju Exakt. problem med att så här, kanske äta tillräckligt. Jättevanligt. Att man typ slarvar, man typ struntar i att äta middag. Simon, var inte du uppe där? Stefan, för i helvete. Han ska få fan för det här alltså. Men jag vet inte ifall det hörs så mycket. Dina myggor är ganska bra ändå faktiskt. Vi provar köra. Ja, jag tycker vi kör då. Eller inte. Jag tror att han är klar snart. Kan jag smaka den här så länge? Är du mätt? Ja, jag blev faktiskt mätt. Men jag gillar sånt här. Vad sa du då? Okej, vad jag sa? Jag kommer inte ihåg vad jag sa. Jag sa någonting om att det är... Mål. Ja, att ha mål. Må bra av. Ja, också just det. Äta. Exakt, det är många som har så här svårt att få i sig tillräckligt. Att man struntar i att äta middag för att man är stressad och trycker en macka istället. Det är så här, har du ett tydligt mål att så här, men jag vill bli starkare, jag vill bygga muskler, jag vill ha mer energi. Då blir det lättare att motivera sig. För jag har det till exempel att så här, jobba mycket, springer runt på mycket möten och har kunder och så. Men jag slarvar inte med maten för att jag vet, om jag gör det, jag tappar styrka väldigt, väldigt snabbt. Ja. Också nu när jag har börjat springa så mycket mer eftersom jag ska tävla så försvinner jag om jag inte äter jättemycket. Det är ju vitalt. Men alltså maten, alltså det är även någonting man har lärt sig. Eller för mig tog det ganska lång tid att förstå hur viktig maten är när du tränar. Alltså oavsett om du styrketränar eller om du till exempel så här ska ladda upp inför ett lopp. Alltså jag märkte ju jätteskillnad till exempel på midnattsloppet bara för jag verkligen laddade upp ordentligt liksom med mat. Det gör enormt stor skillnad och också så här, inte bara de här kortsiktiga uppladdningarna inför ett pass eller ett lopp utan också det här bara resultat i träning oavsett om du vill bygga muskler eller tappa fett, vad det än är så är det ju alltså procentuellt, vad kan det vara? 50% kontra träning, alltså som handlar om maten. Nej men alltså jag skulle säga mer. Ja. Typ. Alltså så här, om du vill få resultat i träningen, har du inte kosten på plats. Det säger jag i alla fall till alla mina kunder att så här, kosten, sömnen, vatten, promenader, sen träning. Rimligt. Jag köper det. 100%. Så det kan ni ta med er, ni som nu känner att hösten och träningen borde ligga lite i fokus. Ja, verkligen. Det är viktigt. Och sen bara hitta enkla rutiner där. Alltså vad som funkar för en. Men det är ju, alla har ju olika liv så det är det handlar om. Så, Ja, jag har ju bytt liv igen. Ja, du har ju hamnat på Södermalm. Vi sitter ju här i en lägenhet som du lånade i några veckor. Du tänkte på det ja. Ja, det har jag också gjort. Ja. Jag tänkte med att jag har gått in i elitlivet igen, men... Du menar det? Det har du också. Shit. Nej men så nu, det är mycket förändring. Gud, jag har inte berättat det för dig. Jag var på ett event igår. Och jag blev spådd av en spådam. Nej. Jo. Blev du? Ja, Men tror du på sånt? jag vet inte. Sa hon någonting som... Ja, jag fick ett death card. Så jag bara, kommer jag dö? Nej. Men vad Hon bara, innebär det då? nej. Det innebär bara att allt det som har liksom begränsat dig, det är borta nu. Alltså det ska bort. För nu, du har stött på motgång. Och det har varit så mycket confusion around you. Och du har inte riktigt vetat vart du ska. Men nu är du på en bana. För att jag ändrade ju bana för några månader sedan. Hon bara, det är det här jag vill göra, det är det här jag ska fokusera på. Hon bara, du är på rätt väg. Snart kommer du igenom motståndet och då kommer du bara blomma. Men gud vad spännande. Och så sa hon, den här fjärilen i kokongen är på väg ut. Och jag bara, oh my god.
Men okej, då var det inte så farlig död som... Nej, som det man kanske kunde trott först. Så det inte bara så hon bara, nej, den nästa du delar en sushi-bit med, den kommer att dö. Nej, så var det inte. Det var inte så? Nej. Nej. Men på tal om att vi sitter på Östermalm, Södermalm. Södermalm, jag har ingen koll. Är att en av mina bästa vänner är bortrest. Så att jag fick ju låna hennes lägenhet för att prova på livet på Söder. Och det sa jag ju i förra Youtube-videon när vi pratade att ja, men tips från er. Och jag har faktiskt provat. Ni tipsade bland annat om det här Vurma-caféet i Hornstull. Supermysigt. Alltså det är lite mer så här. Ja, men de har lite, ja, men mycket vegetariskt bowls. De har acai bowl. De har glutenfria alternativ, vilket jag gillar. Så du har redan hunnit varit där utifrån tipsen du fick? Fan vad grymt. Och chelas. Om ni gillar mexikanskt. Chelas. Vart ligger det? Det ligger också här, precis vid Hornstull, när man går av bussen. Upp på en gata där. Jag kan kolla upp det. Men chelas. Jaha, jag älskar mexikanskt. Du måste gå hit. Alltså deras birria tacos. Och fish taco. Och spicy margarita. Och nej, deras majs. Oh my god, deras majs. Det låter som du ska få gå igenom hela menyn. Den här är god. Okej, men det är bara jättegott. Nice. Kul. Har du några favoriter på Söder? Alltså gud vad har jag för favorit? Alltså grejen är så här. Jag har så mycket att upptäcka när det kommer till restauranger på Södermalm. Fasen, det var en jättemysig kvarterskrog på Zinkensdamm förut som inte finns kvar längre, italiensk, som var helt magisk. Nu kommer inte jag ihåg vad den hette, men den låg precis vid tunnelbanan. Där vi sprang förbi Midnattsloppet. Ja, precis. Alltså precis bredvid nästan Östermalms IP och liksom tunnelbanegången. Där typ, på ett hörn. Jättemysig, men den har inte funnits på något år nu tror jag. Jättesynd. Har du någon favorit italiensk? Jag gillar Spago. Det ligger ju på Götgatan. Just det, är gott. Ja, det är gott. Jag gillar ju italienskt generellt. Det tycker jag är väldigt trevligt. Ja, det är gott. Jag har förätit mig lite på italiensk mat. Men... Ja, men man gör ju lätt det. Men så gillar jag bara att sitta på typ Bondegatan. Det är lite som Rörstrandsgatan. Just alltså lite viben. Nej, men är inte det Skånegatan? Jo. Nej, man bor väl på Söder nu. Det har stenkoll inte jag. Nej, men Skånegatan, det Bondegatan är ovanför. Ja. Skånegatan. Det är där Omaima. Det kan jag tipsa om. Det var mitt stammis. Ja, de ligger nära varandra i alla fall. Ja, De okej. är precis bredvid. Ja, då är det säkert därför jag var lite... Ja, men Kopajang och dem. Ja, men det är trevligt. Hela gatan, bara så här sitta där och ta ett glas vin typ och bara känna in myllret med folk är ju... Älskat. Nej, det är bra. Nej, men fler tips. Ta oss gärna Och det vi emot. åt sist. Du, jag, Nermin och Julia. Det var ju på Södermalm. Det var ju nära... Ja, bistroteket. Ja, det var jättebra. Det var jättebra. Det var jättebra. Oj, köttet var faktiskt riktigt bra där. Recommend. Det var faktiskt riktigt nice. Det var det. Så att, men jag måste bli bättre att käka på Söder. Helt klart. Nu har vi ändå pratat lite träning och mål. Du sa att du också hakar på med löpning. Ja. Det är ju för att du ska springa High Rock snart. Oh my god, alltså jag börjar bli nervös nu. Varför det? För att det var så länge sedan som jag var elitidrottare. Och just det här jag pratade om med spådamen där. Jag bestämde mig ju lite i smyg att så här, nej men jag saknar elitlivet så mycket. Jag älskar det, det är då jag känner mig som mest levande. Vi provar. Så nu har jag kört på som en galning nu i sommar. Men med bra återhämtning. Förut glömde jag det och då går man ju sönder. Men nu har jag blivit starkare och snabbare än vad jag har varit på länge. Kul! Ja, och nu är det bara en månad kvar. Men hur känns det då liksom? Jag tänker, då har du ju en ganska bra form nu. Jag vet ju att du har det. Ja. Men är du rädd liksom att du är formtoppad för tidigt? Eller känner Ja. du att det går bra? Liksom, hur går tankarna? Nej, men jag var hos min naprapat nu innan och pratade just om det här. Att jag känner mig i så grym form nu. Och det är det som alltid har varit mitt problem. Att jag kanske känner mig som bäst inför en tävling typ en månad innan. Men då vill jag fortsätta pusha. För det känns för tidigt att trappa ner en månad innan. Ja, absolut. Men mitt problem har varit att då pushar jag för långt. Och då är det problem med återhämtningen och allt Nej, men sånt, då kanske eller? jag går sönder. Eller får någon överansträngning. Eller så har det alltid varit. Och jag tror att det är nu. Är det bra att jag har den erfarenheten att så här, som min naprapat sa idag. Grym. Men sakta ner nu.
Sakta ner en vecka nu. Sen kan du köra hårt i 2 veckor. Och sen så har du liksom lugnt en vecka innan. Och det är jättesmart. Det tror jag verkligen. Men jag tycker att det är tråkigt att ta det lugnt. Jag vet, men du måste träna på det. För att det är liksom... Alltså, alla som gillar att träna vet ju att vilan är viktig. Ja, och ja, du ja. vet det verkligen om någon. Ja. För du har kunskapen också. Ja. Så, Nej men så det känns bra. Och Mattias som då ska följa med till Estland. Vi ska ju också tävla tillsammans. Så jag ska ju göra någonting som jag inte vet många, jag vet inte ens om någon har gjort det. Men jag ska köra single pro på fredagen i Oslo. i Hyrox I Hyrox. Och på lördagen ska jag köra double med Mattias. Så 2 Hyrox-tävlingar på 2 dagar. Ja, tänkte jag, vad kul. Galning. Ja. Men det kommer bli kul. Men det är jävlar, du kommer vara trött på söndagen. Ja, men grejen är att jag sa det till Mattias att då är det som att jag provar första dagen. För sen har ju vi samma vikter andra dagen. Men då får vi dela på allting. Så jag ska ju egentligen bara göra 50%. Ja, plus löpningen och den är ju lika lång. Ja. 80 km. Ja, precis. Men kul! Jätte. Jag tror det kommer bli skitroligt. Har du velat göra det någon gång? Hyrox, jag har varit 20, det har jag. Alltså absolut. Ja, det är ju ett tag kvar till december då du är i Stockholm. Ja, kör då. Alltså ni som inte vet vad det är så är det en av de snabbaste växande sporterna i världen just nu. Och har vi gått igenom det här? Nej, jag tänker att jag kör. Då är det i alla fall 8 kilometers löpning uppdelat i 8. Så man springer 1 kilometer. Sen är det en station. Så det är 8 stationer totalt. Och då är det ski-erg. Och sen springer man igen. Och sen så är det sled push. Och så springer man igen. Sen är det sled pull. Springer man igen. Sen är det burpee broad jumps. Springa igen. Sen är det rodd. Springa igen. Sen är det utfallssteg med sandsäck. Springa igen. Sen är det farmers carry. Byt plats på dem, jag sa fel. Och sen är det wallballs. 100 stycken. Och sen är det mål. Det är galet. Och alltså, tänker man så här, okej, men 8 kilometer, det är inte så tufft. Och de här övningarna, det är så här, de flesta av de där övningarna är ju riktigt så här utmattande för hela kroppen. Man blir ju verkligen tömd. Ja. Alltså det är klart, och det man inte får glömma är ju att så här, i och med att det är inte världens längsta distanser och sådär. Men du vill ju också få en bra tid där. Ja. Så du gör ju allt råmaxat på hög puls. Det är det som är så jävligt jobbigt med Hyrox. Ja. Att du verkligen, det är inte att du mysjoggar 1 kilometer utan då sprintar du nästan 1 kilometer. För att sen då hålla på och ge burpees eller för att sen då sitta och köra rodd eller skidor. Det är ju det. Och sen på kilometer och bara, det är tufft. Ja, men det är så kul. Jag visste ju det här. Jag har ju hållit mig från att köra sedan 2019. Har fått frågan och frågan. Kör. Och sen så nu så bara, vi testar. Ja, men det blir kul för dig att se. Och det blir spännande att höra när du har kört också. Liksom, vad din upplevelse var. Kommer du ha hunger på mer eller känner du dig nöjd? Alltså det kommer bli skitkul. Nej, nu kör vi. Du är taggad? Ja, nu. Du är råtaggad? Ja, VM nästa. Jag tror du kommer klara det. Alltså det är ju skithård konkurrens. Men jag tänker, om kroppen håller så... Ja, jag tror på dig. Tack. Det gör väl ni också, hoppas jag. Hoppas det. Kommentera. Nej, men det ska bli kul att följa. Det är inte så länge kvar. Månad. Nej, månad. Ja. Så det blir roligt. Ska du med eller? Kanske. Who knows? Oj. Vi kanske måste filma det här till YouTube. Ja, exakt. Det hade varit jättekul ju, eller? Ja. Så, alltså jag kommer vara så nervös så jag kommer ju kanske inte vara jätterolig framför kameran dagen innan och sånt. Men efter kommer ni se den bästa versionen. Ja, då jävlar. Eller så är du helt död. Ja, Vi får se. Jag tror det kommer att må bra. Ja. Du får ju ofta energi från sådana här lopp. Det får man ju. Ja. Jaha, nu då? Ja, nu då? Är vi nöjda? Är vi vad känner nöjda du? eller? Alltså jag funderar på vad vi ska göra på nästa Macbang. Ja, alltså nu, det känns ju som du börjar ändå kunna konvertera mig till en... Alltså jag kommer ju inte bli sushi-killen. Men du kommer ju beställa en friterad burrito rolls från Saisho Sushi någon dag när du är bakis. Det kommer jag göra. Alltså den var himmelsk. Så att, bra jobbat. Varsågod. Men ärligt, gillar ni sushi?
Och gillar ni inte sushi? Prova den. Ja. Den var jättegod. Vi tog den med räka, lax, avokado. Himmelsk. Den var faktiskt sjuk. Det får du. Ja. Nej, den var... Och alltså det som är så roligt är att det är verkligen ett hål i väggen på Fridhemsplan. Så alltså det var så här trångt. Alltså jag gick in där och jag bara, hej! Ja, alltså hade jag ryggsäcken också. Så jag fick knappt plats att vända. Och sen så sa jag bara, alltså jag har hört om den här friterade rollen. Han bara, alltså vi har inte den riktigt så här på lunchen. Jag bara, de här ögonen. Under ögonen. De lyste. Han bara, jag kan ordna den med räka och lax. Jag bara, det blir jättebra. Vilken hjälte. Ja. Nej men den var riktigt kul. Och god. kul. Och matig. Och helt okej dejtmat. För att man sitter ju och äter med handskar så det är väldigt kul. Det är lite roligt. Och jag tycker typ såhär, Macbeth ska ju vara det här. Vi pratade om det förra. Man ska vara slafsigt, man bara äter. Jag tycker så här, fan det är ganska nice. Och om man nu är på en dejt. Men någon som inte alltid ska vara så pryd. Nej. Alltså att man bara faktiskt kan garva och... Exakt, nu känns det som jag har sushi runt munnen och i tänderna. Ser lugnt ut. Tack. Men ni som har kollat, tusen tack. Och som sagt, vi har spelat in avsnitt som komma skall. Ja, nästa avsnitt. Alltså jag var så hög på adrenalin och endorfiner efter det avsnittet. Ja, jag fick uppleva en barndomsdröm. Minst sagt. Och nej, ni måste se det för det var så häftigt. Så att prenumerera så ni inte glömmer det. Och likea det här klippet. Och det kommer finnas lite annat här vi har gjort innan. Till exempel hoppat bungyjump från luftballong. Så klicka och se det om ni inte har gjort. För det är också... Ja, det är det sjukaste vi har gjort. Ja, alltså. det var faktiskt helt galet. Det är brutalt. Nu när man har landat lite i det. Ja. Så gör det. Och som sagt, häng med till Estland. Kommentera om ni har några tips vad vi inte får missa i Tallinn. Och först ut kommer ju det här galna avsnittet. Men sen får ni ju hänga med i Tallinn. Ja, exakt. Så puss och kram. Vi hörs. Puss och kram, ta hand om er. Ha det bäst. Hej då!